Här började vi med riktiga räkningen av procent egentligen. Det första var mest grunder med decimalform, procentform och bråkform. Så nu ska vi börja räkna med procent. Och jag brukar använda mig av en triangel för att inse hur man ska räkna, vad är man ute efter egentligen. Så triangeln ser ut så här. Att där uppe har vi delen. Vi har procent gånger det hela där nere. Och då brukar det vara så att man kollar, vad är jag ute efter det här egentligen? Frågar de efter hur många procent det är. Ja, men då täcker jag för procent och kollar, vad blir det då? Om jag täcker för procent, då blir det ju delen delat i det hela. För det här är ett delat streck. Frågar de däremot efter delen, hur många av någonting, då håller jag för delen och då blir det procent gånger det hela. Och procent räknar man ju alltid i decimalform. Man skriver ju aldrig ut procenten i uträkningen. Så vi ska kolla på tre olika exempel på hur man kan räkna det här. Det första ska vi räkna. Beräkna 17% av 300 kronor. Då är det ju delen som vi ska räkna ut. Det är inte procent. Procent vet vi ju redan. Och det hela, det är ju 300. Så procent och hela vet vi. Så de ska vi räkna gånger varandra, står det här. Vi håller för delen här. Ja. 17% av 300. Och 17% skriver inte 17%. Vi skriver 0,17. Alltid i decimalform. Ska vi skriva lite snyggare här kanske också. 0,17 gånger 300. Och 0,17 gånger 300 är 51. Och kronor är det då. Eftersom det var kronor var den enhet som vi räknar med. Så då har vi räknat ut delen. Så när man ska räkna ut delen, då tar man procent gånger det hela och procent i decimalform. Nästa exempel är från boken 41.15c. Hur många procent är 11 av 12? Ja, de frågar nu efter procent. Alltså det procent som jag håller för. Och då ska jag ta delen delat i det hela. Delen är 11. Det hela är 12. 11 delat i 12. Och hur mycket blir det? Ja, det blir ungefär 0,92. Och det är alltså 92%. Så vi får ju alltid i decimalform och så ska man göra om det till procentform. Tredje exemplet. Av eleverna i en klass så är 15% vänsterhänta. Så hur många elever är det som är gå i klassen om det är tre stycken som är vänsterhänta? Då börjar det bli lite textmängd här, så vi måste fundera, vad är det de frågar efter? De frågar efter hur många elever som går i klassen. Och det är ju det hela, det är ju totalt hur många elever finns det i klassen. Så det hela håller vi för, då har vi delen delat i procent. Och delen, det var ju tre stycken. Det var ju så många som var vänsterhänta. Som skulle delas i procenten. Procenten ska vara stå där nere. Och då skriver vi inte 15 utan vi skriver 0,15. För det måste ju vara i decimalform. Och 3 delat till 0,15. Det är 20. Så vi svarar att det går 20 stycken elever i den här klassen.